gud, han var ju typ som gelé. Jag har ett nytt köksbord här. Som jag har fått av min syster. Jag förstår inte hur mycket grejer jag har fått av henne. Typ halva min garderob är ju liksom arv. Det är jättefint. Det är runt. Det blev mycket mysigare här faktiskt. Jävlar vad salt det blev. Sådär, då är vi redo att åka till privatträning. Ser ni hur liten den här kameran är? Nu när jag inte har några fickor, då är det verkligen perfekt att ha den här hästväskan. Som för övrigt har bytat namn till Retrieve, kommer den heta. Och jag gick ut på Instagram igår och frågade vad ni tyckte att den här väskan skulle heta. Men nu har jag ju glömt att jag redan har döpt den. För det såg jag på orderbekräftelsen i morse. Att den kommer heta Retrieve. Och så kommer det då alltså en ny väska som heter häst. Men det här är gamla häst. Nice. Okej, okay, let's go. Faktiskt kommer jag inte ge Laban någon kong när jag åker. Eftersom vid den här tiden så är han så himla trött. Så han kommer bara sova ändå. Så därför går det bra. Men annars så brukar jag se till att han får ihopkopplat att jag åker med positiv förstärkning. Och det är absolut ingenting ni får träna om ni har en hund som har separationsångest till exempel. Då får man inte koppla ihop ensamhet med mat. Och mer om det finns på min hemsida. Det finns en egen flik när ni kommer in där som heter separationsångest. För då har jag ett annat träningsprogram till det och det är inte med mat. Äter det små knaprar på kvällarna och ska få... Nu åker vi mot stan. Faktiskt, senaste månaden så har jag lagt på ett tillägg när det gäller privatträningar i stan. För det är faktiskt det här som tar mig allra mest tid i att komma in. Och framförallt när det är trafik. Men det är faktiskt 100 kronor. 100 kronor! Nu ska vi in här. Jag har ju appen, vad dum jag är. Det luktar asgott i bilen och det är så rent. Alltså de har gjort det så fint. Rekommenderas alltså, in på Let's Deal och kolla på den som ligger på Avenyn. Det kostar ju liksom lika mycket som om jag bara hade parkerat där. Nu betalade jag 199 och då stod jag där i 45 minuter. Det är ungefär lika mycket som en parkering på Avenyn ju. Så här blir Laban alltid när man kommer hem. Ska han ta något i munnen och tugga. Men nu ska vi gå ut och gå. Ja, det är alltid så spännande när jag kommer hem för då luktar det en massa olika hundar här. Kilva! Vi går ut. Här är det här lärekopplet som jag har på prov hemma. Kommer ju också lanseras framöver. Det kommer komma i 3 meter. Det här är extremt dyrt material alltså. Så ni vet bara. Nu går vi ut en sväng då. Jag fick en ny fråga nu. Och det är vem Atlas är. Ni som kanske inte har följt mig så länge kanske undrar det. Men det är ju den här svarta flatten som jag passat. Och det är alltså en hund som jag bara just passar. Och han har jag passat i nästan 2 år nu tror jag. Jag bara tänkte på det förut när jag var på privatträning. Jag har ju ett par just nu som har privat valpkurs. Och det är så himla bra att ha det. Och bara göra rätt från början liksom. Jobba proaktivt bara med allt. Så slipper det bli problem. Och så behöver man lägga ner mycket mer tid och extra jobb sen. Han bara ställde dem där.
Tänk om jag skulle ta dem nu. Oh! Smart. Nu ska jag skicka Laban på ett sök. Får du gå in och vänta här, Laban? Gå in. Gå in. Vänt. Så det är viktigt att man går runt också i hela lägenheten så att det faktiskt blir personspår här. Ska vi kanske välja att gömma den? Ja, lite roligt här kanske. Ja, det är roligt. Får han jobba lite för att få upp den där. Och så går jag runt hela lägenheten. Jag fick en ny fråga nu faktiskt. Och det var ifall jag hade några tips på sök. En svartsjuk hund. För att de precis har fått bebis. Och jag skulle nog inte kalla det att hunden är svartsjuk. Men det du upplever är kanske att hunden riktar väldigt mycket fokus på det här nya som har tillkommit. Och känner att även du har mycket fokus på det. Och då blir det väldigt liksom intressant och laddat. Så jag tänker så här att gör inte för stor deal av det. Alltså typ så här, göm undan bebisen och sånt. Utan ja, visa hunden vad den ska göra istället. Så om den riktar väldigt mycket intresse och är nyfiken. Om det inte är så lämpligt. Ja men... bryt hunden, be den gå och lägga sig på sin filt och få belöning för det istället. Så den liksom inte blir frustrerad kring det här. Klockan är 4. Här är ekot. Då var det dags för eftermiddagskaffe. Jag har suttit inne vid gatan här nu i 3 timmar. Svarat på lite mail. Gjort nya fakturer. Det är väldigt många som... Alltså mejlar, man har en konversation, man är på väg, ska boka någonting. Och så bara hoppar de av. Så min vän Olivia som pluggar till psykolog, hon säger också det. Att det är typ över 50% som hoppar av terapi. Nu har de i och för sig inte börjat någon terapi, men... Alltså det är väldigt många som typ är på väg eller vill eller du vet undrar. Men det är få som liksom tar steget och bara gör det typ. Och sen måste jag också säga att det är också väldigt få som verkligen tar hjälp faktiskt tror jag. För nästan de allra flesta som kommer till mig, de är liksom desperata. Det är liksom sista utvägen innan man typ bara ger upp allting och avlivar eller... Ja men alltså det är tråkigt att som hon jag träffar idag då liksom, varför gör inte fler så? Bara ta hjälp innan någonting blir ett problem. Det jag säger är alltså, det är så jävla farligt att bara googla eller lyssna på någon som inte har någon utbildning och bara testa sig fram. Alltså det tar sån skada att bara testa sig fram för liksom hunden blir ju helt förvirrad. Och den blir ju lika osäker som du är. Eftersom du byter strategi varje dag. Ja, nu hör ni att jag börjar bli lite bitter här, men... Det är så här mina tankar är. Jag vet inte mer, men... Jag tänker väldigt mycket negativa tankar. Sen så släpper jag det liksom. Sen är det inget... Det är inget långvarigt alltså, men... Det blir ju ändå att man får de där tankarna. Men alltså jag tänker ju ändå gott om alla och att man, alla vill ju sin hund sitt bästa. Och when you know better, you do better. Och jag är så taskig. Den här blicken betyder verkligen bara snälla, gå iväg. Så nu provocerar jag han inte snällt. Jag tänkte jag ska ta det lite varför jag inte klarar anlagsprovet. Och för det första så är det ju så med mig att jag måste ju göra ett omprov för att klara ett prov. Så är det ju bara. Gissa i kommentarerna här nere hur många körlektioner jag tog. Och hur många gånger jag kuggade på teori och uppkörning innan jag klarade det. Så att jag är inte förvånad över mig själv att jag inte klarar prov på första försök. Men... Jag och Lennox, när vi har spårat så har det alltid varit en och samma...
kontext, ett och samma mönster. Så vi hade typ behövt öva mer på att åka till andra ställen och gå spår. Plus att jag tror han var lite förvirrad, för att han håller ju även på med personspår. Så brukar hans matte och husse gömma leksaker i personspåret. Så det blir väldigt mycket det här att han, eller typ saker som är i träden och så. Så att jag såg på han att han liksom tänkte på det här. Men sen givetvis var ju jag så nervös också. Och det känner ju han. Så att så var det med det. Sådär, då ska vi bege oss mot kurs. Och någonting jag alltid har med på kurs, det är leksaker. Även ifall man säger till folk att de ska ta med leksak, filt, tuggben, kong, godis, så gör de inte det ändå. Så jag har med lite ifall, alltså det är väldigt vanligt att unga hundar blir frustrerade i sådana här sammanhang, för att de har inte passivitetstränat tillräckligt mycket kring andra hundar. Så då kan de få avreagera sig, ta en paus, gå och lek med hunden. Det gör verkligen så gott. Och även ett tips för er andra som har hund som har mycket frustration. Ta med leksak ut när ni är på promenad. Pausa och så lek lite och sen gå vidare. Kommentera hur det gick sen också. Så där, då är vi snart framme på valpkurs. Och idag så tänkte jag att vi ska vara på en annan liten äng. Vi är ju på en parkeringsplats här nere. Men så det blir lite omväxling för valparna. Jag har ju bara 4 stycken per grupp. Och jag gillar att ha små grupper, för att då får man mer tid till varje ekipage. Men grejen är att det är alltid så verkligen att det är alltid någon som inte kommer, och då tycker jag att ha 2 kursdeltagare eller 3, det blir lite för lite. Så jag kommer faktiskt öka nu till att alltid ha 6 per grupp. Kolla, så här ser han ut när han typ har luktat på kiss. Och det gör de darrar så där med käken för att det heter någonting. Jag tror kossor också gör så, men jag kommer inte ihåg vad det heter. Men det är för att ta in smakerna, eller lukterna, ännu mer liksom. Du blev ju helt förstörd efter den där doften. Var det den lilla vita vovven eller? Så kallar jag våran granne. Han hatar den hunden. Alltså Laban har ju det svårt med andra hundar, för att han vill inte fram. Men just vissa hundar i grannskapet hatar han. Och det har alltid varit så, vart vi än har bott så har han haft det väldigt svårt med hundarna i reviret. Jag vet inte vad det här beror på. Och det är också den här grejen med att vissa hanar har väldigt svårt för andra hanar. Och det vet man inte heller vad det beror på. Det finns ingen forskning på det. Men det ser man ju om och om igen att det är så. När han sätter tassen på, då öppnas handen och då får han. Då har du belönat det här. Okay. Det är jättebra. Om du någonsin har hört om det här att en hund ska börja tänka bakåt i hundmöte, då måste jag ändå vara lite pretentiös och säga att ja, men det är det Laban gör just nu. Men jag har ju dock ingen förstärkning till han, för mitt godis är slut. Och då kollar han ju ännu mer på hunden. Eftersom det är ju det som blir belönande då. Och här kan ju be han om uppgifter, men han vet att han får ju inget för det. Men han är väldigt så att när han ser hund så söker han kontakt. Och det får man ju träna fram massa. Han tänker ju hela tiden liksom att okej, vad ska jag göra av den här adrenalinen nu då? Och det är ju när du först har den här kontakten då som du faktiskt kan börja passera hundar på nära håll. Och vad är nära håll? Ja, men kanske 10 meter förbi då. Så hela tiden nu så tänker han bakåt. Och gör jag ingenting av den så gasar han på. Och så, ja, det är belönande att dra mot det där. Det är mycket intresse riktat ditåt. Nu har vi
passerat dem. Och där var han ju nära på att smälla av ifall jag inte bröt han. Och då fick jag ju använda mitt lockdjur då, som jag har. Då fick jag använda mitt lockljud som jag har en bra förstärkningshistorik på. Men om jag fortsätter att inte belöna det, så kommer ju det till slut tappa värde också. I tanke på när folk pratar om, oh, men när ska man sluta belöna? Aldrig, säger jag då. Eller, man börjar ju fejda ut, du börjar hoppa över gången du belönar. Men om du helt slutar, då kommer ju till slut hunden gå tillbaka och göra det som var mest belönande. Och du får inte glömma bort att hunden har ju inget problem om den gör utfall i hundmöte. Utan den har ju en lösning. Hej hej! Tjena tjena, jag tittar jag fram emellan rötten. Nu är jag på väg till Torsland. Nej, jag får inte säga. Jag har haft beteendeutredning online först, där vi har gjort intervju 90 minuter och sen har jag då skrivit en träningsplan. Så nu är de väl förberedda på vad vi ska göra praktiskt när jag kommer, så att det blir effektivt det här. Ta en halvtimme och köra hit. Klockan är 8. Ska vara här en timme. Nu har ju den här elbilen då, lånebilen. Om ni undrar, tidigare hade jag ju Volvon. Yes. Trevligt. Så där, då är vi på väg hem. Och den här bilen är så jävla god att köra. Måste jag säga. Jag hoppas ni förstår att jag skulle jättegärna bara vilja sitta här och prata om privatträningen, hur det var. Men det är ju väldigt känsligt. Alltså, jag vet ju inte om kunden tittar på det här. Då kan ju inte jag sitta och berätta, för då finns det ju risk att någon känner igen sig. Nu är klockan 8:30 här. Så att 55 kronor extra kostar det när jag har träning efter 5. Och det är också någonting som jag började med för bara några månader sedan. Och det är ju också för att, som nu, om jag kollar på en vecka framåt, så är ju varje kväll uppbokad. Men jag har ju massa dagtider. Men det är ju för alla vill träna på kvällen. Och när efterfrågan går upp, ja, då går priset upp. Det är standard revenue management. Så att det är ett tips. 55 kronor extra per timme tar ju då. Så att ja, det är fan sjukt alltså. Jag gör det här på heltid nu. 2 månader har jag gjort det här bara på heltid. Och det här har jag liksom byggt upp helt själv. Är inte det? Det känns sjukt, va? Jag kommer verkligen ihåg den allra första privatträningen jag hade, som var betald. Man tog bilen dit och det kändes så sjukt liksom. Bara, kan någon betala för att jag gör det jag älskar? Slut på meddelande. Nej men snälla. Sill och potatis. Jag kan äta det i veckor i sträck alltså. Dagen efter, för att det som hände med alla mina klipp från igår är att de försvann. Kraftig inbromsning in i rondellen. Jag råkade delita ett 10-tal klipp, så att och det var liksom när jag var inne hos kunden där i stan. När jag var och käkade pokeball på ett asgott ställe. Men gud vad min trafik är nu då. Klockan 7 liksom, det brukar inte vara så här galet. Ja, det var jädrigt synd. Jag har varit jädrigt irriterad här idag. Och
och tänkte att jag kanske skulle sätta mig här nu i bilen och typ fejka fortsättningen av vloggen, men så tänkte jag bara, är det lika bra att vara ärlig, annars får man bara dåligt samvete. Så att nu är jag på väg mot en privatträning. Igår var jag ju i Torslanda på en privatträning. Jädra vilket sol, ursäkta, jag får ha de här fula brillorna. Och det kom ju inte med heller. Jag satt där i bilen och berättade världens story. Nej. Okej. Men det är dumt att vara sur över sånt som du ännu inte kan påverka. Så att nu släpper vi det. Jag fick en fråga på Instagram igår där personen skrev att min hund brukar alltid liksom putta på matskålen och vill typ inte äta. Och vad har du att säga om kräsenhet hos hund? Jo, alltså jag har inte läst någon studie på någonting sånt här om kräsen hund, men min erfarenhet är att vissa hundar är kräsna, är lite picky med vad för något de ska få i sig. Sen har jag även läst någonstans att ja, en hund kommer inte välja att äta om det är någonting de känner att deras kropp inte behöver. Det är typ de två referenserna som jag har. Sen såklart att det är typ så här vissa raser som pudeln eller Yorkshire Terrier och så. Men annars så tänker jag ju att de kanske inte gillar fodret också. Man behöver väl inte vara rädd för att bita foder och så, tänker jag. Sen kan det också ha att göra med, tror jag, hur man ger maten. Som den här hunden som puttar på sin matskål, det låter ju som att den typ vill ha någon berikning med maten. Den skulle kanske må bättre av om du bara la i någon makaron där i eller ett popcorn, så att den i vart fall får upplevelsen att typ sortera maten. Men använd all mat i träning eller kasta ut på gräsmattan eller ja, jag orkar inte köta om det här nu, men alltså hundar vill jobba för maten, det är mer naturligt. Och få mat på skål, det är pisstråkigt. Och jag kan tänka mig att det kan bli någon sån reaktion då, att de liksom putta på matskålen eller verka kräsna eller så. Det kan faktiskt vara att de tycker det är pisstråkigt att få matskål kanske. Jag vet inte, men det är mitt svar på den här Instagram-frågan i alla fall. Sen så hade jag en annan fråga där som heller inte kom med för att alla klipp raderades. Och det var det här med skällande hos hund. Och den här tjejen som skrev till mig har jag haft på kurs och så, och jag har gett henne tipset tidigare om att lära in ett brytkommando och sen då belöna när hunden blir tyst. Men där var hon lite så osäker bara och tror att ja, men då förstärker ju att hunden skäller. Det känns som att de börjar skälla mer då när man ger godis i den här pausen. Men då säger jag att prova att följa upp. Så om ingenting mer händer därefter du har belönat att hunden blev tyst, så väljer den ju att göra det som den har roligt av för stunden. Och den var ju distraherad av någonting utanför fönstret kanske när den skällde. Och mest sannolikt så går den tillbaka och gör det om du inte belönar ett annat beteende istället. Så att följa upp, ge en ny uppgift. Typ, ska vi gå och kolla vad som finns i köket? Ja, där finns en klotång. Kanske vi ska ta en klo nu och klippa mitt i allt. Ja, ni förstår. Gör någonting. Men att belöna en hund när den blir tyst, det hade jag inte oroat mig över. För att hundar kommer ihåg det sista de gjorde. Korttidsminnet, vet du. Nej, men om du lägger förstärkning på att hunden blev tyst, så är det ju faktiskt det som hunden tror att, ja. Och även om hunden har stuckit och jagat ett rådjur men sen kommer tillbaks till dig, så är det sista beteendet som hände i hundens hjärna, det är faktiskt att den kom tillbaka. Så därför är det inte fel att belöna dig heller. Jag var tvungen att ha hjälp och sätta i laddan den här bilen, för jag har aldrig gjort det. Så Tobias kom ner och då tog jag med Laban, för jag sa att jag ville öva en repetition. Sitt. Han ska ju börja åka i bälte här. Så det är jättebra att bara köra på det här momentet att han ska hit, lägga sig och ligga kvar här. Det är jättebra att man gör det även när man inte ska åka någonstans, så.
Jag fick en till fråga faktiskt på Instagram. Och det var ifall jag har tänkt att skaffa någon till hund och vilken ras i så fall. Och det har jag inte tänkt just precis nu. Men nästa hund blir nog en till Puff. Och sitt. En valp i så fall som jag kan sen avla på. För att jag skulle ju vilja föda upp de här hundarna. Sen hade jag också kunnat tänka mig att ta en omplacering. Vuxen hund. Absolut inget fel med det. Men ja, jag vet inte. Kanske om ett halvår jag skaffar en valp. Kanske tidigare. Vi får se. Ska vi gå hem? Om man vill ligga kvar, ja men varför inte? Okej, hörni. Ha det bra. Hej.